den här videon har det blivit dags för mig och min flickvän Felicia att byta familjer för en dag. Vi har ingen aning vad som väntar, men vad vi vet är att vi är lite nervösa. Glöm inte att prenumerera och lämna en tumme upp, för nu kör vi. Och sådär, då är fram oss, Felicias familj. Då blir det dags att byta liv med Felicia för en dag. Jag är lite nervös, jag vet inte varför jag är nervös. Första gången jag var här och skulle träffa Felicias pappa råkade jag nästan släta av honom, alltså kyssa honom. Så jag tänkte att jag ska försöka undvika det idag, men det var ett minne för livet och det är något jag egentligen skulle vilja göra någon gång igen i livet. När jag ringer på den ringklockan finns det ingen återvändo. Nu är du all in. Tjena! Hur är läget? Sitter ni i Jörgen? Här kommer jag! Hej! Hej Benny! Nu släpper jag aldrig. Hej! Ja, jag känner mina hemorrojder, tror jag. Jag och Lisa tänkte att vi skulle byta familj för en dag. Så jag tänkte kolla, skulle ni orka ha mig som er dotter för en dag? Att jag är som Felicia idag liksom. Det går bra, nu är välkommen. Är det säkert? Jajamän. Nu ringer min pappa, eller jag Oskars pappa, och är min pappa för idag. Hallå! Hej! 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 Jag har hört att du är Godans ersättare den här veckan. Ja, och det är så här att Oskar brukar hjälpa mig på jobbet när det kör ihop sig. Och det har du gjort nu. Mm. Så du måste skynda dig och komma ner till mitt jobb och hjälpa mig. Ja, oh, yeah. Ja, jag kommer. Till Sandå. Ja, det var ju toppen. Jättebra! Hej då! Hej! Jag har aldrig målat någonsin i hela mitt liv. Förutom naglarna, det är det enda jag målat. Ja, nu är de inte målade. Nu blev jag lite nervös. Man blev ett gott intryck på sin nya pappa. Vad brukar Felicia göra en dag liksom hemma när hon... har ni något? Hon gör ju inte så mycket. Man ser mina fötter ibland. Ja, hon gör det alltså. Ja, Kickes fötter ibland. Ja. Sådana saker. Det är bara att börja. Vad tycker du om att Oskar är min nya brorsa då? Jag är jävligt dryg ändå. Jävla goda äpplen. Ja. Har du smakat? Jo. Ja, vill du ta en tugga också? Ja. Fan, vad nice. Ja, brorsan. Se till om vi ska hitta på något sen. Det är... Fan, kul att ha dig här. Ja, tack. Det är kul att få vara här. Och det är lite nära nästan att få... Ja, jag får tillbaka. Ja, tack. Detsamma. Det är kul att du är. Ja, ha det bra. Ja. Nu är jag på kontoret och jag är lite nervös. Men vi får se vad vi ska göra. Halloj! Hej Felicia! Hej! Vad snabb du var! Ja, kul att vara här! Ja, tja! Är det bra? Ja, det är jättebra! Jag är lite nervös, det känns som en arbetsintervju. Men det var jättebra! Du ska få köra iväg lite material. Ja. Det är så här krisat. Så du ska få lite kläder av mig och en liten order här med adress och grej. Ja. Så det kommer gå jättebra. Perfekt. Jag ser att du håller på Brynäs också. Det är klart man håller på Brynäs. Det gör väl alla. Åh jäklar, vad snygg. Det där kommer nog bra. Sen ska du få byxor här. Jag kommer känna mig proffsig i de här kläderna. Det är klart. Då kan du gå in och byta om i omklädningsrummet där borta. Ja. Så syns om en liten stund. Det gör vi. Bra. Okej, så där. Det blir dags för badminton fight. Jag tänker så här. Vad kör vi om? Snarare vad förlorar man. Ja, vad förlorar man? Ja. Den som förlorar lagar maten. Den lagar maten? Ja. Okej. Okay. Game on. Är det alltid så med Felicia också att ni gör så här för middagar och så? Jajamän. Värma upp. Frågan är om du vill värma ner. Vad ska du laga för något då? Du? Va? Vad du ska laga för något? Vem? Stopp. Jag åker och handlar. Och så är det hamburgare? Japp. Ja, det var ju väntat att jag skulle spela lillpojken i badminton så ska faktiskt bli jävligt gött med burgare. Det ska han få fixa. Ja, jag sticker och köper burgare nu då. Snåla inte nu. Va? Snåla inte. Det vet du. Farsan. Dryg. Hemskt dryg. Ja men Felicia tror jag, hon är ju en del av vår familj. Så jag har ju lite koll på henne redan innan så att... Jag tror inte det kommer att bli några problem. Hon har visat tidigare att hon kan ta i sig en klippa. Det är tur vård hon har henne. Får styra upp honom många gånger. Så det här kommer att gå bra. Ja, det där är jätteobekvämt. Så nu får du stänga av. Klar och redo.
redo. Passar de? Perfekt. Ja. Jävlar vad bra. Då kör vi igång direkt för det är lite bråttom. De står ju och väntar grabbarna. Här har du var du ska. Tack snälla. Och där har du bilnyckel. Tack snälla. Så ska jag följa med dig ner och visa hur du ska ta med. Snyggt. Då kör vi. Jag fattar att Oskar gör ett bra jobb när han kommer hit. Det ser mycket bättre ut än Gordon nu med. Det där skulle inte han orka. Bra Felicia. Tack pappa. Hej, jag har bara en snabb fråga. Yeah. Jag ska laga hamburgare till mina svärföräldrar liksom. Och jag undrar, har du någon sån här hemlig ingrediens som gör det goda eller? För jag måste imponera liksom. Ja, nej men alltså green garlic dressingen. Green garlic dressingen? Då kör vi på den. Det blir bra. Snyggt, tack snälla. Vad hittar du nu då? Var det där? Nej men de där, Alvin. De där, dricker de där då kan jag säga grabben. Då är hockeykarriären över, då är det bara raka vägen. Du kommer spela i A-laget, men inte det A-laget du tänker. Om du fattar vad jag menar. Ditt lilla smulle. Ja, ibland får jag till det, eller hur? Drar du? Ja. Livet som Felicia. Den blir det. Den blir det. Då gör man dig glad. Då ligger jag på plus. Ja. Än så länge har vi bara plockat ihop de här delikatessbollarna. Så jag tänker att vi behöver hitta lite mer ingredienser till hur man gör hamburgare. Men det här är en bra början, Alvin. Det är en bra början. Jävlar, vad sjukt. Vad är ni här då? Ska ni lite dricka? Dricka? Ja, vi är här och lite hamburgare. Har ni några bra ingredienser för att göra en riktigt god hamburgare? Jag måste imponera för mina svärföräldrar nu. Det är så här, hur gör man en god hamburgare liksom? Ja, alltså jag brukar bara sås och ost. Sås och ost, det är det viktiga. Här. Då kör vi på det. Tack som fan för tipset. Får ni ha en bra kväll. Kul att se er. Sås och ost. Jag hittar sås. Där har vi den. Fast det verkar som att de har slut på sås. Då får vi sluta såsa och leta vidare. Ja, du fattar. Skönt. Här har vi green garlicen. Du kan du, Alvin. Snyggt. Då kör vi en green garlic då. Ja, nu, ja, vi hittar green garlic. Så här har vi den. Härligt. Vi sparar den här. Ja, exakt. Ja, det är mycket, vad heter det, som vilar på ditt ansvar just nu kan jag säga. Ja, om det här inte går vägen, då är det kört. Så nu håller jag tummarna för den här green garlicen. Tack snälla, ha det bra! Ja, detsamma. Jag fattar inte om det är mycket att göra varför jag är den enda som jobbar, men... ja, det blir bra. Ska vi bara lite färg. Det är stor! Hej Gordon, vi är och äter pizza. Kommer tillbaka om någon timme. Du kan bära upp alla grejer och ställa utanför dörren. MVA, målarna, Albin och Lukas. Typiskt grabbar alltså. Ska tjejerna få göra allting. Jaja. Vill man imponera på svärföräldrarna så får bickarna jobba. Har ni någon mer uppgift till mig, er fina dotter, att göra idag? This is my pity party. Du kan alltid gå så här snabba promenader, Benny. Du är sugen att stanna och kissa lite eller något, Benny. Benny, du är sugen att stanna och kissa eller något lite grann, bara snabbt. Benny, nu har jag ingen aning vart vi är någonstans. Hittar du hem härifrån, Benny? Sök hem. Och vi har fått i pannan, fått spindeln. Sök hem. Lukta hem. Klipp för oss. Ta du vänsterplackan, Albin. Spring där. Ta nu. Snyggt. Hej, Benny. Hjälpa till. Tack snälla. Var det fint? Kommer du ihåg att vi ska upp till hockeymatchen? Galvin till hockeymatch? Ja. Yeah. Nu eller snart, eller när? Ja, men en halvtimme ungefär. Halvtimme? Ja. Ja, snyggt. Då klipper jag på lite här så ser det bra ut. Ja, det ser bra ut. Jätteroligt och trevligt att ha Gordon här. Det är verkligen... Det enda jag funderar lite grann på, det är varför han klipper gräset med en sax när vi har en robotgräsklippare. Samma. Jaha Felicia, Oskar brukar alltid få gå caddot med när jag spelar golf. Så det blir din uppgift idag då. Vad innebär gå caddot? Det är så här, du ska dra den här vagnen. Och så ska du se och ge mig rätt klubba vad jag ska använda sen. Ja. Det där brukar Oskar ha koll på. Ja. Så det där ska du också kunna lösa. Det här är bra träning inför när vi får barn känner att dra en vanlig. Ja, vi har tur med vädret. Det har ju regnat de sista gångerna. Som man säger när man spelar golf, det finns inget dåligt väder. Bara dåliga klubbor. Åh, ett Gordon-skämt. Du-du-dung! I'm here
We're my new family. We're so happy. Ja, jag tänkte innan jag åker nu. Så har jag faktiskt skrivit en liten låt till er. Så jag tänkte om ni ville höra. Vill du också höra Alvin? Det har jag aldrig Felicia gjort så. Ja, hon har aldrig sjungit. Felicia har aldrig sjungit för er eller så. Jag tycker inte det. Nej. Så är det något ni saknar i familjen liksom? Sång? Mer sång. Okej, är ni med? I'm here with my new family. We're so happy and we're so free. We have a beautiful life and we have a dog. And we have Petta, Alvin, Kiki, Oliver and Benny. And me. Vackert. Ja, det var det. Tack. Det var faktiskt bland det finaste jag hört. Nu åker vi bockymatch. Lycka till. Lycka till. Tack. När man spelar golf brukar man, eller så hämtar man tillbaks bollen eller låter man den ligga efter man har skjutit iväg? Man brukar ta med sig dem. De kostar ju några kronor. Men jag tänker jag hade skjutit den så långt så jag hade inte orkat att hämta. Nej, jag har ingen bra svar på det där. Oj, jävlar. Ja, så. Då kan du köra. Kan komma en klubba flygandes. Oh, det där var mycket bättre än vad Gordon brukar slå. Ja, det kan mycket, mycket, mycket bättre. Jag har lärt mig av mästaren. Vilken svärdotter. Slit och slät. Naturbegåvning. Det är en naturbegåvning. Första gången. Du vågar låta mig köra din bil ja, så här. Men kör försiktigt. Ja. Kör försiktigt. Ja. Jag vet ju att det är klappkast på att köra bil. Så, men ta det lugnt. Ja. Lovar du? Ja, jag ska göra mitt bästa. Ja. Jag ska tillbaka den precis som jag lämnade. Ja. Lovar. Jag lovar. Bra. Ha det bra då. Hur känner ni med att ha mig i familjen nu så här idag? Känns det bra? Eller vad tycker ni? Ja, det känns väl bra. Toppen. Ja. Ja. Jag ska säga att jag uppskattar er. Ja. Har du kört? Ja, fick du flingpaketet. Ja. Men jag tar det som en kommentar, Oliver. Mm. Komplimang. Ja, ska vi sjunga en liten låt? Vi har det bra, vi är bak i bilen och vi lever med om någon kropp. Den sjunger alltid min far för mig när jag var i eran ålder. Har aldrig hört låt. Vill du höra någon mer låt? Har du något som är längre än 15 sekunder? Kul att du frågar. Har du någon favoritartist liksom? Justin Bieber, kul att du sa. For all the times that you and my per... I kommentatorshytten, han var urförbannad. Jag tolkar det som att du vill att det ska vara tyst. Där, det men det blir i alla fall till en hörna och då var det en dubbelräddning utav Dahlberg då. Jag behöver ha putten. Tar du av headcoven också, är du snäll? Putten? Varsågod, här har du en putt. Ja, tack. Elisa, tar du pinnen nu, är du snäll? Den. Tack. Så, då går vi vidare. Det där var inte mer. 260 kan nästan vara. Kan du göra. Då vet jag vilken klubba jag står. Framkant, mitten och bakkant på green. Beroende på var flaggan står. Så det är 367 till mitt. Jag har knappt koll på tiden längre. Nej, du har skött det riktigt bra Felicia. Tack, riktigt bra runda. Jäkligt bra runda. Kul, det här ska vi göra om. Det känns lite som att de kör med mig idag, tycker du inte det också? Ja, jag vet faktiskt inte. Nej. Jag kanske behöver ta en snack sen med Petta när vi kommer hem igen, känner jag nu. Ja. Ja. Hur kan backa du mig då om det är snacket liksom? Ja, det får vi. Ja, vi får. Ja. Tack för fan. Ska vi köra lite pep talk innan matchen nu då? Ja. Ställ dig här och andas in atmosfären. Blunda och sträck ut armarna. Och se framför dig hur du gör avgörande målet. Det är 10 sekunder var sista perioden. Och så säger du så här. Jag gjorde det. Jag gjorde avgörande målet. Kan du säga så nu? Jag gjorde det. Jag gjorde avgörande målet. Nu ska jag åka hem och äta. En god burgare. Nu ska jag äta jättegod burgare. Måste jag laga till mig. Och jag är Fortnite Monster 84. Och han är Fortnite Noben 84. Se framför dig hur du vinner pekningen. Här för mig.
Är du så snabbare jag vann? Där. Så. Kärnkraften. Här. Segerskallen sitter här. Du ska vinna den här matchen. Det finns ingen annan. Båtvänsgränd. Skit. Inte på dig. Skit i motståndarna. Och ge allt. Tro på dig själv. Och var den då. Vem är du? Vem är här inne? Nej, själv. Exakt, det är själv. Och som EA alltid säger, it's in the game. Ja, det är kul att ha Gordon i familjen för att han är rolig och kan skämta ibland. Och Felicia är kanske lite mer tråkig. Och Gordon är ju lite mer pratglad och ganska... Bra, fortsätt. Säg så. Och så typ, hur... En massa andra grejer så här, som bara är bra med mig. Liksom, så här. Fortsätt bara mal på. Säg hur mycket som helst. Bara, så här, att jag är så här, stark, jag har bra, schyssta armbågar. Liksom, typ, så här. Ja, han har snygga armbågar och han är duktig på hockey. Han är stark, snabb. Fast Felicia kanske är lite snabbare och starkare. Ja, vi bryter det här nu. Jävlar! Jag skojar! Tja! Ja, det var fel. Det var, jag trodde det var Alvin. Ska ni också till matchen, eller? Ja. Nu ska jag gå upp och möta min lilla svärismor. Svärismor, what the fuck? Svärmor. Hon tycker redan om mig ganska mycket, så det här borde gå ganska bra. Jag tror Oskar är lite tuffare än hos pappa. Kör vi! Bam! Går vi till där inne? Svårt att öppna dörren ibland. Så kan det vara. Nej. Tjo, hej. Hej, åh gud vad du är tjusig. Vad du är tjusig. Hej. Min favoritfilla. Och idag är jag också din dotter. Ja. Hur känns det? Det är tufft. Jag har alltid velat haft väldigt många barn. Så det känns underbart. Nu i alla fall så har jag lite målarfärgsburkar och annat. Och Oskar brukar ju då få vara den som hjälper mig att fixa, för det är ju så läskigt i källaren. Har du sett min nya kille i sängen? Din nya kille i sängen? Ja, Kentåke heter han. Kentåke. För jag har lite Kentåke och sen så lite Rika. Var han fin? Jättefin. Och vid jul så har jag en som heter Rickard istället. Och så du har tre? Ja, jag har tre. Jäklar. Ja, det har jag hört att man inte ska ha, men då kanske om svärmorsan säger det så kanske jag borde skaffa två till också. Ja. För att de andra två behöver vara i betong. Jag har världens bästa svärmor. Jag har världens bästa svärmor. Det här blir perfekt. De här kartongerna får man ha sånt. Absolut. Ja, tack snälla. Jag har lite skit jag tänkte dela ut. Nej. Så kan ni ha en här, och så har jag en här till er. Kom igen Alvin! Woo! Bra brorsan. Ja, vad tycker ni om matchen då? Vad tycker ni om Alvin? Visst är han bra? Han är kul! Och sen sa du Alvin! Brorsan gjorde mål, såg du? Ja. Snyggt sådant! Jag vill lägga en shoutout till min brorsa. Ja, det var ju fint. Som gjorde så jag kollar på gården. Ja. Vänta, nu måste jag höra igen. Du är alltså Alvin tjej. Ja, stämmer det? Han har inte berättat om dig. Jag är typ. Typ? Ja, du är typ. Blivande tjej kanske. Nej, det är han tjej. Vill du hälsa något till Alvin när han ser det här? Eller? Han spelar asbra. Snyggt. Här har du kan sitta med nu. Nu när du är hans flickvän liksom. Det är superlyxigt att få hänga med prinsessan Felicia. Ja, hon ska få se hur Oscar har det. För att leva i vår familj, det betyder mycket kärlek, mycket värme och mycket bus. Här är second hand shopping. Great. Jag älskar att vara min svärmor. Jag hade frågat flera gånger om jag kunde bjuda dig ut. Du skrattade allt skämtsamt. I love this. Brukar du åka shoppa så här med oss? Ja, vi gillar att shoppa second hand. Finns det någonting som du inte har som du behöver? Allt som har här. Allt som har här. En sån här då? Kan du inte prova det? Varför leker du med känslorna som jag har för dig?
Så snygg svärmor. No, no, no. Yes, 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 yes. Misha, kom igen nu! Jag gjorde det. Jag gjorde av att göra det målet. Nu ska jag bara äta jättegod böjare. Nu ska jag laga till mig. Vem är här inne? Nej, exakt, det är själv. Där satt den! Amen! Brorsa gjorde mål igen, på mål! Det är min brorsa. Hur känns det nu när min kille gjorde mål och så här? Är du glad? Känns det bra? Är du stolt? Är du det? Ja, då känner man sig stolt. Bra lirat, gubbar. Jag vill inte ta åt mig alla det här. Jag hade lite pep talk med Albin innan. Men jag tyckte ni kämpade bra. Ni gjorde det bästa och ni vann också. Det var det, ni tog er till toppen. Och det är det som räknas. Har ni någon segerrams eller något ni brukar köra? Så här? Ingenting? Nej. Nej. Men det, där får du blommorna. Jag är lite partisk också eftersom du är min brorsa nu här. Att du fick de där matchens lilla blommorna. Men jag tycker alla har gjort en bra match. Ni kämpar bra. Det var mitt lilla snack. Ha det bra! Tack, tack, tack för mig! Tack, tack, tack så fan! Albin, jag måste ta en snack med dig. Du vill inte berätta för mig att du har flickvän. Varför har du inte sagt det? Nu kommer du fram alltså. Nej, jag har ingen flickvän. Har du inte det? Nej. Jag träffade ju, hon sa att hon var din flickvän. Jaha. Kände du att mitt pep talk hjälpte dig något där? Ja, det hjälpte bra. Nu är det bara början att fixa. Vad tror du min matlagning? Kommer de bli nöjda? Är de kräsna med maten? Morsan kan väl vara lite kräsen. Hon är lite kräsen. Ja. Ja, men jag tänker att hon inte smakar på mina burgare. det är inte många som har gjort som kan ta om det idag, tyvärr. De lever inte längre, men... Ja. På det. Du kan bara servera med ett glas vin så blir mamma glad, tror jag. Är det så? Ja. Du då? Hur blir du glad? Jag blir glad av Nocco. Jag är glad. Nu måste vi gå in och titta på lite blommor. Vill du bli min svärdotter för evigt? Ja! Bästa dagen i mitt liv. Jag har en svärmor. Jag har en svärmor. Okej, nu ringer Maja här. Tjena! Vad är du då? Vi är på party, hej! Ja, så det är Felicia blir svår att nå idag. Det är mig ni tyvärr får prata med. Ja, vad ville ni? Ja. Alltså fan att vi inte var hemma när Gorre var vår brorsa. Jag har helt fan drömt om det. Hela livet. Jag kan aldrig spela så här. Tycker du vi ska prova det? Då tycker jag det är dags att du provar för första gången. Pumpa på sitt gym nu då. Det här händer, det här är byggs, det här är test och flödar idag. Jag kommer snart, Kuba. Jag slutar med karborren precis. Är du inne på damet? Är det? Ja. Nej. Vad är det där inne? Tjuvkikar och... Nej. Är det damet? Du blir för stor för det här gymmet. Nu har det blivit dags att bänka. Är ni med på det här? Se och lär nu. Små grabbar. Först måste ni värma upp. Först måste vi snurra på bänken. Ja, det var fel. Jag visste det, jag skulle bara se om ni var med på noterna liksom. Brukar Felicia vara med på gymmet så här och pumpa?
Man ska se bänken som sin värsta fiende, men ändå sin bästa vän. Kom ihåg det. Jävlar! Han vill man inte hamna i fight med, eller? Oh. Hur har det nu varit att hänga med mig idag? Helt fantastiskt. Hur har det varit att vara mig som dotter? Jag tycker att det har varit helt underbart. Jag älskar att hänga med dig, Fris. Du är världsgullig. Jag är så glad att du har kommit in i vår familj. Det skålar vi på i te. Det gör vi. Skål, skål. Skål. Världens bästa svärmor. Har ni också fått utslag nu? Utslag? Eller bara att jag tagit i så mycket? Muskelutslag. Ja, muskelutslag. Sleep never repeat. Ja, men eller vad säger du? Eftersom jag brukar gå på gymmet med Gordon och du är hans ställföreträdare idag, så får du vara med mig här och hjälpa mig. Ärofyllt. Ja, kul. Så att jag tänkte du kan väl lägga på några lämpliga vikter. Ja. Så kör vi. Yes. 1,25. Det känns ju ändå lämpligt. Det kan vara lite tungt nu, jag vet inte, men du får se till om jag ska plocka av lite. Ja, men det där blir nog bra. Lägger på max direkt. Jag tror. Men du får se till om det blir lite tungt. Jag vill gå hit då. Det här blir en bra träning. Det där kommer kännas imorgon, tror jag. Kom igen, jag tror på dig. Snyggt! Bra jobbat! Vad hade du? Men du, är inte meningen att man kör vikter på dem där, eller är det sången som gäller? Det där brukar aldrig gå, de säger. Han brukar köpa samma. Han brukar? Ja. Det förklarar en del. Kul att följa med proffs till gymmet. Det har jag aldrig gjort förut. Oh, är det där grilljackan? Eller vad har du på sig när man är grillmaster? Det får du ha. Det är lite ärofyllt. Ja, men det där är ärofyllt. Det är inte alla som får den här på sig. Nej. Det som är att se nu. Jag har aldrig grillat i hela mitt liv med en sån här grill. Alltså jag vet inte hur man startar, jag vet ingenting. Alltså det kan bli... Tjena Petta! Det är lugnt, jag är här under kontroll. Om du vill kan du stanna där inne. Jag är grillmaster idag. Det... Ja, lös det här då. Ja. Yes. Du kan bara sitta, ta det lugnt och njuta och ha mig som din barn idag. Vet du hur man slår på? Ja, frågan är om vet du hur man slår av? Ja då, ropa om du behöver hjälp. Ja. Jag kommer aldrig gå till. Jag har ingen aning om man gör, men jag kan ju inte säga att jag inte vet hur en grill fungerar liksom. Off, off, off. Mm. Ja, vi chansar lite. Jag ska väl säga att jag vet inte riktigt hur man får igång den, men sen vet jag hur man grillar och så liksom, så jag tar väl lite hjälp på det här i starten. Startsträckan här är just den där. Ja, ventilen, ja. Den är viktig. Nu så. Nu är det fjött. Jag hade ju koll liksom egentligen. Du hade det? Ja, men vad bra. Ja, men då så. Viktor, du har borstat gallen man ska grilla för att början ska få riktigt så här knaprig yta liksom. Så man får borsta ordentligt, så man har borstat tänderna. Jag tänker på Caris och Bactes, fast det här är Caris och Bactes i grillen liksom. Nej, vad gör jag? Åh, han får inte ens upp förpackningen. Schyssta bröd du kommer med. Det här är schyssta bröd. De här lägger du här uppe så de inte blir förbrända. För Kicki vill ha dem lite, is. Och så där, hörni, nu är det mat! Ja, ni stod där. Hej. Yes, nu är det mat. Fan vad fint. Du är lite impad, jag ser det på dig. Det är jag. Ja. Det trodde jag inte. Och sen, jag har inte tagit fram, för det är en liten specialare som har gått lite generation i min familj som vi ska lägga till sen som... Så är det. Du kommer få smaka sen. Vad tycker du, Kicki? Är du nöjd? Ja, jag är imponerad. Skulle ni nästan kunna byta ut mig mot Felicia nu, känner ni? Eller? Ja, just för stunden skulle jag kunna göra det. Ja, en liten stund. Ja. Tjena. Är du taggad på lite burgare? Gains. Fan. Okej, så där hörni. Det här är ett litet
En lite specialare, lite grej som kommer höja de här burgarna till nästa nivå. Green garlic. Green garlic dressingen. Green garlic dressingen. Det är lite familje som har gått i tradition här. Om man vill får man ta en liten touch sån här. Det och gud, så spännande. Höjer burgar kvaliteten lite. Vilket familjerecept har du? Ja. Ja, verkligen. Ja, det får vi prova. Bon appetit. Och sen, det ser jättegott ut, Oskar. Sen tänkte jag om vi alla bara... Ja, just det. Alla med? Mysigt. Tack för att jag får vara med er här idag och ha en mysig stund här. Det känns bra att vara en del av familjen här nu. Ja, tack för maten. Tack. Tack. Fin. Vänta. Du måste gå och klippa. Jag vet. Så här. Nej. Ja, Felicia, det börjar närma sig slutet på den här dagen. Men innan du får gå och lägga dig så brukar alltid Oskar ta kvällspromenaden. Birgitta, kom, ska vi gå ut? Det kan jag göra. Kom. Hej, Fifi. Ja, du behöver inte gå så länge, 45 minuter räcker så här på kväll. Ja. Fifi är lite snabbare än Kalle. Oj. Oj. Ja, tack för idag. Mysig dag var det. Mycket. Tänkte du ut med er, bytt familj för en dag. Jag bara tänkte nu så här, när vi ska sova. Hur brukar Felicia göra? Är det skafen? Eller hur gör vi nu? Kicker sover på soffan hon. Ja, det blir kul. Kicker på soffan idag. Skönt. Då blir det du och jag. Skönt. Ja. Så gott. Godnatt, Benny. Så gott. Hur känner du nu med att jag skickar ut dig på soffan idag? Hur känner du för det? Jag tänker att det blir ganska bra faktiskt. Ja. Lugn och ro känner jag. Så det är helt rätt inställning, jag gillar det. Ja, ska vi lägga oss nu? Fika den som Sean Banan, det är en bra låt. Ja. Kan du ha med en bra låt? Nej, det är dåligt när det är på dagen nu. Jag har varit uppskickad. Kiki kom tillbaka från soffan och återvände upp. Och jag fick upp och lägga mig här. Jag tänkte bara innan jag lägger mig säga att det var kul att få känna på hur Felicia haft under sin uppväxt. Och få känna att vara en del av Felicias familj. Det jag känner att jag blir välkomnad in i familjen. De tar hand om mig. Ja, jag trivs bra här. Så godnatt, så gott. Så ses vi på en bit. Puss och kram. Brorsan, bananen. Så är det gott? Ja, eller? Ja. Har du någon favoritfrukost? Nej, det är ägg. Förutom ett kokstryk. Tjena! God morgon! Hur har ni sovit i natt då? Mycket bra. Känner ni er trygga med mig i huset? Som... Ja, faktiskt. Ja, det är så. Ja, ju men. Hej, god morgon! Har ni sovit gott? Va? Nu äter vi frukost. Jajamän. Så här dukar vi upp. Jäklar, det här ser riktigt nice ut ju. Vilken frulle. Och så har ni en liten vilkomme med frukostbordet också. Ja, precis. Det är bort för dig. Ja. Tack snälla för frukosten. Jag tycker så här, jag kan ta undan det här. Och sen kan vi sätta oss och kolla min nya video. Jag släpper en ny YouTube-video om ni vill kolla det. Så, ja. Yes. Om ni taggar det. Eller så kan jag kolla själv. Yes. Ja, kolla det. Jag har ögonfransar och vill. Vad tycker ni? Den var bra. Tyckte det var en bra film. Tack. Ja, jag tänker nu har det nog blivit dags för mig att röra mig tillbaka till mitt vanliga liv. Lämna min nya familj här. Inte bakom mig, men ni kommer alltid finnas med mig här. Vart jag än går ska ni veta. En grupp kram hörni. Åh, vad mysigt. Ja. Det var det trevligt, Oskar. Tack. Hur tycker ni hur det har varit? Jag har haft mig istället för Felicia här. Ja, det har gått bra. Ja. Men skulle ni kunna göra en liten trade där, Felicia, mot mig? Eller? Absolut. Ja. Tycker jag. Ja, men god mat liksom. Ja. Ja. Det var det bästa med att ha haft mig här. Ja. Det är så mycket vi kan inte välja någon. Nej, det var hemskt mycket bra. Mycket intryck liksom. Ja, mycket intryck. Ja, det är bra med intryck. Ja. Ja, tack snälla, jag har haft det jättemysigt. Jag har bara njutit att vara här. Så jag tänker att jag rör mig vidare så kommer jag kanske vänta på nu. Gör det. Kram på er. Så ska jag. Hej då. Jag tycker
inte ni har gått. Ja, han är snäll liksom. Och, ja, det är jag. Tycker han är lite småkonstig. Han kallar mig för Petta. Hela tiden. Och sen när jag gick ut från toaletten stod han där. Nej, jag vet inte. Ja, han är snäll, men lite underlig. Men god mat underlig. Gjorde han. Ja, jo, men han är lite knepig. Petta! Jag vill ha revanschen då också! Ja. Den gick om. Jag lagar den. Jag fixar det här, sorry.